Hej och välkommen till Paulas kök. Idag ska jag hitta på något som jag vet inte ens vad det är. Jag var på ett nytt affär som öppnar lite utanför Helsingborg. Och jag hittade de där. Jag var så sugen. Degplattor är det. Så ja, jag vet inte hur man ska använda dem egentligen. Jag vet inte alls hur det ser ut. Kanske ska börja med att öppna. Men jag är inte rädd att testa nya saker. Testar man inte så vet man inte. Och nu är det inte någon som kan säga baja baja. Jag bestämmer själv. Så det är ju kul. Ja. Väldigt tunna. Kolla, runda. Häftigt. Då måste jag ändra form här. Jag hade en, det kanske jag kan använda den. Jag tog den fram. Jag hade tänkt börja med att spraya min plåt. Och sen har jag feta ost här. Jag har ägg. Jag har crème fraîche. Och jag har bladspinat. Jag har svartpeppar och salt. Så jag tänker att jag ska blanda feta ost, crème fraîche, hacka bladspinat och göra typ en kräm. Och fylla på min deg typ lasagne-aktig. Avsluta med penslad ägg och pensla med ägg och mjölk och så lite såna där sesamfrö. Och så bara ha det till middag med en sallad. Är lite annorlunda. Och, men jag tror att det kommer att bli jättegott. Så jag börjar med att smula här feta ost. Och ja. Ni häng på så får ni se. Så. Jag har haft där 3 paket såna zeta. Ja, feta. 3 stycken. Crème fraîche ska jag ha. Och jag har aldrig gjort det. Så jag kör på 5. En 5. En 3 feta hoste, en 5 crème fraîche. Det ska bli som en kräm vill jag ha. Och jag tror att det passar jättebra nu till jul om man vill ha med lax in. Jag tror att det är jättebra. Spinat. Jag bara delar lite så. Jag kommer inte att koka dem för det kommer att bli ungefär 25 minuter i ugn i 225 grader. Så det är tillräckligt för att spinat ska tillagas. Men jag delar bara lite grann så att det inte blir så stora blad där. Och blanda här i det gegga. Så idag blir det vegetarisk middag. Och så med en sallad bara. Det och jag tror att salt man måste nog vara försiktig för att det är ganska mycket salt i feta ost. Så jag tror inte att jag kommer använda så mycket salt. Är ni med i mina tankar hur jag har tänkt här? Lite mer spinat vill jag ha. Så. Och förkylning hänger kvar. Den vill inte släppa mig. Jag får hänga på. Lille man är också dålig. Jag har feber. Krampar ganska mycket. Ja.
så är det dessa tider. Det blir bättre. Så. Där. Så. Svartpeppar. Ja, nu har jag slut på mina sultorkade tomat. Men jag tror att det skulle bli jättegott. Eller konfiterade aubergine också. Det, man får massor med idéer. När en idé växer så kommer massor. Två ägg. Så. Lite mer peppar. Så hur ska jag bre? För den här är så tunn. Lätt att gå sönder. Men, och lite salt. En artichock. Jag tror att det blir bra. Blanda. Det känns som en ganska bra grund, men jag vet inte. Det känns som jag skulle vilja ha något annat där, men jag vet inte vad. Jag kanske ska nöja mig med sånt bara och inte hitta på alls så mycket. Det är tillräckligt när man inte har testat. Ja. Så, och nu ska jag ta min form och spraya den. Vad behövs? Med sånt. Vilken mån. Sådär. Och nu ska jag ta min deg och börja fundera hur jag ska göra. Som sagt, en väldigt känslig deg. Den är väldigt bräcklig. Så jag får lappa ihop här. Så. Så jag täcker min form. Jag tror om den var illa, så jag tror att det skulle vara att jag skulle vilja lägga två plattor eftersom det är så tunt på. Så. Och så nu med fyllning. Och så nu, det är precis som en lasagne, fast det är mycket svårare, ursäkta, att jobba med eftersom deg är så omtålig. Så jag bara fortsätter på. Nu har jag kommit till min sista del. Fyllning tog slut, så jag fick blanda. Två feta oster till och en tvåa crème fraîche. Spinater, då delade jag inte. För jag vill se hur det känns
med blad. Så, som ni ser så är det hela blad. För om det funkar så, om man kan spara tid. Så det gillar vi. Så. Nu, alltså det kommer jättespännande. Så man kan gå relativt snabbt. Jag tar de delar här. Och så den här. Av vilket där blad. Och den stora. Och vilket så att det blir snygga kanter där. Sådär. Sen ska jag vispa två ägg. Och ta den där. Så. Inåt där. Och lite mjölk ska jag. Jag ska den då lyfta den kanske och lägga på där. För det såg inte så helt täckt där i kanten. Så. Känns som man håller på att bädda säng. Sådär. Med en väldigt, väldigt tunt silkeslake. Så. Och nu ska jag vispa ägg. Kommer alldeles strax. Två äggula. En gaffel. En liten mjölk. Men jag använder inte hela. Bara lite. Så. Och nu ska jag pensla på min silkesdegar. Alltså tänk om inte brinner middag. Då får man äta rostat bröd och te. Så. Som sagt, det är inte så himla lätt att hantera detta. Jag vet inte, jag blev så nyfiken nu på sådana där deg, vad man kan göra och utveckla och hitta på nya saker. Och det är kul. Så vi testar detta om det funkar. Om det är gott. Så, sen har jag sesamfrö, rostad sesamfrö. Det behövs lite mer ägg där på kanten så. Som jag kommer att lägga på här. Jag tror det kommer att bli bra. Eller jag hoppas. Annars har jag köpt snabbnudlar. Så vi har bäckat plan. Sådär. Och nu i ugn. 225 grader i 25 minuter. Kolla, det ser härligt ut. Får se om det ser lika fint med det. Gott folk, jag ska chocka mig själv idag. Jag vill göra en sallad. Men lite annorlunda sallad. Alltså det är inget fel med den där vanliga. Men jag känner att jag vill testa något nytt. Gå utanför boxen, eller som de kallar.
Så jag tar mango. Jag slängde 5 stycken till hitta en som jag kunde använda. Och det är inte billigt med mango. Men ibland är det så. Så, mango. Clementin. Sådär. Bara. Jag vet inte om det är min förkylning som kräver mycket vitamin, både en och det andra. Och färg. Det är så härligt. Kan ta lite mer mango härifrån. Så. Och sen ska jag använda, jag har aldrig blandat frukt och grönsaker faktiskt. Jag gillar inte frukt i mat, men idag vill jag ha en sån fräsch sallad till min mat. Sharonfrukt kommer jag använda också. Jag kommer att tala om för er hur den var. Säg att färg går nästan samma. Mango, clementin, skärmonsfrukt. Det är inte illa. Så. Det är väldigt vacker frukt och god. Åt mycket när jag var barn. Stora som apelsiner var i Portugal. Här hittar man inte så stora. Salladslök. Bara en sån sak. Salladslök och frukt. Ja. Jag kanske kommer att sluta att jag blir vegetarian efter den där middagen. Det vet jag aldrig. Så, lite grönt blev. Kolla. Och sen tomat också. Sådär. Lite rött har vi fått in också. Bara våga lite för mycket om min tej. Jag vågar inte, men jag vill, men jag vågar inte. Ta en sak i dag. Nu blandar vi grönsaker och frukter. Så. Sen annan gång tar vi min tej. Så. Det ska inte bli en mojito. Det ska bli bara en ätande sallad. Och passionsfrukt vill jag i också. Detta kommer jag att marinera med olivolja och salt. Jag håller på att se peppar, men jag ändrar mig. Jag bara olivolja och salt vill jag ha in mer. Så! Hur fräsch var inte det? Coolt, va? Kolla! Den är klar. Men vet ni vad? Jag vågar inte dela den tillsammans med er. Jag får dela den när kameran är av. För jag är lite nervös. Mm. Det ska bli spännande. Nu har jag tagit ut den och så har den varit ute här ett tag. Så jag tror att det är lätt att dela. Precis som lasagne också. Att den får vila ett tag innan man rör. Så jag tänker ska dela nu. Men jag ska stänga av kameran. Tisdagsmiddag är klar att servera.
Jag har slickat på fingern och den smakar fantastiskt. Sallader, olivolja och salt. Ta lite flingsalt. Så. Lite olivolja. Voilà, klara till servera.